Tanken om en OBOS cup i fotboll föddes faktiskt utav våra norska kollegor. De har en rikstäckande cup där. Då tänkte jag att om vi ska komma igång med det här i Sverige så skulle jag vilja addera till någonting mer än bara fokus på fotboll. Då började vi prata med en organisation som heter Locker Room Talk. Och där följde samtalet väldigt väl ihop med våra värderingar. Så vi tänkte att vi måste bjuda in de här killarna till att börja prata med lagen som är här på cupen. Jag heter Roger Silva och kommer från Locker Room Talk. Vi har blivit hitbjudna av UBOS för att komma hit och snacka med grabbarna på kuppen här. Och det känns självklart för oss från Locker Room Talk att komma ut hit då de har samma mål som oss. Att snacka om schyssta värderingar och attityd. Idag så träffar vi grabbarna i omklädningsrummen innan match eller efter match. Och då har vi en 30 minuters pass, lite längre än vanligare. Fast vi snackar om fair play, attityd, schyssta värderingar och så här, lite jämställdhet i idrottsvärlden. Ja, men de själva är ganska unga killar så tror jag att de... Det är lättare att ta till sig vad de säger. Och sen så tycker jag deras koncept just att de kommer ut till omklädningsrummen till killarna och pratar med dem där. Det tror jag tillför väldigt, väldigt mycket. När man börjar passen så har de såklart frågetecken på huvudet och undrar vilka de är. Fast efter då så känns det ganska klart. De fattar varför vi är ute och de förstår det viktiga i själva arbetet och man brukar få en ganska bra connection. Ja, den som vinner kuppen här då, förutom äran och berömmelsen och en fin pokal, så vinner man faktiskt 8 veckor med Locker Room Talk. Där Locker Room Talk kommer ut i den här föreningen och kör halvtimmespass med dem under 8 veckor då. Så det är ett kanonfint pris. Det är superkul. Jag älskar att komma ut och snacka med grabbarna. Men också så att man vet så här att de här grabbarna jag snackar med, de är framtiden också. Nästa generation kommer kolla upp på dem vi har snackat med och då har vi också sett till att de får bättre förebilder.